Tjena, Lida här och välkommen till en ny härlig torsdagsvlogg. Så yes, välkommen till en ny torsdagsvlogg hörni. Idag så har jag inte så mycket att säga, men jag gör ändå den här torsdagsvloggen för att den är så uppskattad. Jag tackar verkligen för att ni gillar mina vloggar, för jag tycker själv om att göra dem. Jag har 30, jag vet inte, men jag fick över 30 likes på min senaste torsdagsvlogg. Tack så mycket, man blir så jäkla motiverad av att göra sådana här vloggar då. Yes. Men hörni, du har inte kommit upp några videos den här veckan heller. Great, Lide, great. Nej, men det är så att vi är på sista rakan här nu i nian och vi har sökt skolor nu efter nian och man satsar ju på proven då såklart. Men nu så har vi inga prov på 2 veckor faktiskt, så det är ju väldigt skönt. Och det här schemat som jag har sagt är måndag, onsdag, fredag, det kommer inga hålla längre. Jag visste redan från början att det inte skulle funka. Jag är inga så bra att hålla riktigt schema. Så jag kommer lägga upp videos när jag känner för det. Och nu de här 2 veckorna framåt så har jag inga prov, så det kommer nog komma upp videos då och jag hoppas ni är taggade för det. Men hörni, jag tänkte fråga er en sak idag och det är om FIFA 14. Är det något ni är intresserade av på den här kanalen? Jag tänkte börja med lite FIFA 14 funny montages. Så om ni är intresserade kan ni gärna lämna en kommentar. Om ni är intresserade också så kan ni gärna lämna en like. För det skulle vara väldigt roligt att göra på den här kanalen tycker jag. Och jo det skulle vara kul. Jag fixar mitt capture card nu också så att det funkar och allt sånt här. Det är riktigt nice. Och tack så jäkla mycket för 550 subs. Det är helt sjukt. Nästan 600 subs. Det är galet nice. Så tack så jäkla mycket hörni. Det är awesome. Så hörni. Vad vill ni se i nästa video? Jag har funderat. Och jag lägger upp mycket SG. Och jag har börjat lägga upp med facecam nu också. Så om vi skulle kunna nå 30 likes på min senaste SG-video skulle det vara riktigt awesome. Om ni inte har sett den så ska ni gå och kolla på den. För den var det var riktigt roligt och nice game. Och Liam var med där och det var riktigt nice game faktiskt. Jag har faktiskt inte alls så mycket att ta upp idag hörni. En sak jag kan ta upp. Följ mig på Twitter. Twitter är ett väldigt bra social media om man håller på med YouTube. Och ni behöver inga följa mig på Facebook längre för jag lägger inga upp så mycket där. Om ni ska följa mig någonstans så är det Twitter, för jag lägger upp varje dag nästan någonting bara. Så ja, jag hoppas att ni följer mig där. Jag har 15 följare där nu. Och vi skulle nå över 20 följare. Det skulle vara riktigt nice. Jag har Twitter i beskrivningen. Så det är bara att följa mig. Jag har bara ett account om ni inte har ett. Så, ja. Men man får väldigt mycket information därifrån. För jag kommer lägga upp väldigt mycket. Och så kommer det upp när jag har lagt upp videos och sånt där. Ja. Men livestreams hörni. Jo, där har vi. Livestreams. Det har hänt något med OBS. Så det går inga lika bra och streama nu. Men jag ska försöka fixa det. Och om ni vill ha mer livestreams kan ni gärna kommentera det med. För jag tycker om livestream och det är jäkligt kul. Men jag har inga kunnat göra det nu de senaste veckorna. Eftersom jag har haft lite problem med OBS och sånt där. Men ni ska kunna kommentera och säga vad ni tycker om mina livestreams. Om ni vill se mer av dem. För då ska jag kunna börja ha dem kanske varje lördag. Typ lite där på eftermiddagen mot kvällen. Så det ska vara riktigt kul faktiskt. Och yes. Det var inte så mycket mer hörni. Jag vill tacka som sagt för 550 subs. Det är helt jäkla galet att vi kommer så jäkla långt. Och shit. Och det är bara 2 månader kvar till sommar. Och det är riktigt gött. Kommer träffa andra YouTubers där.
om du är en YouTuber som tittar här så kan du gärna kommentera. Och ja, om du ska till DH helt enkelt. För jag kommer träffa ett par YouTuber där helt enkelt. Och jag kommer ju ha med Joel, Liam, Isakarna. Isak Vorist och Isak, han vanliga Westerberg, som ska med. Så ja. Men hörni, det var nog torsdagsfrågan. Det är lite tråkigt, inte så mycket att säga, men jag hoppas att ni verkligen gillar den. Och ja, ni fick svara för det inga kommer upp så mycket videos den här veckan. Men imorgon så ska jag försöka hinna. Jag ska försöka hinna spela in något idag tills imorgon. För jag har ju träning på fredagar, så jag har inga så mycket tid att ladda upp något på fredagar helt enkelt. Men jag ska försöka. Så hörni, tack för att ni kollade. Tack för 550 subs. Och ni får ha det galet awesome. Och så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.